Ben dünkü keyfimde. Sen nasıl? Kamera, test et. Bakalım. Dat kan in de grens, hè? Nee, dat is leuk, dat is leuk. Dat is los, hè? Ska du ha kommentarer på en gång? Det är de här kamerorna. Nu börjar den på att gå rent eller är det slut? Är det slut nu eller? Det ser ju fan skumt det ser ut. Bara vandrar runt och glöder liksom. Ställ det till så att det brinner.